Det är något event på stan. Black Friday heter det. Friday. Och som av en händelse så sitter vi här. Mm, ja. Precis, som vanligt. Ja, vi är inte i Göteborg, men nej. Kan man tro. Ja. Ytterligare en vecka har gått. Det går snabbt. Mm. I en ruskig fart. Och förhoppningsvis så är väl alla igång och kodar JavaScript. Ja. Det bör man vara. Det bör man vara, definitivt. Mm. Du pratade ju lite om på föreläsningen senast nu, hur långt man har kommit, och det är ju högsta grad sant fortfarande. Ja, man bör vara igång med övningar. Mm. Man bör nog ha tittat igenom den här Bartboard-demot som jag la ut här i samband med föreläsningen. Yep. Ni hittar ju det under föreläsningen om ni går in på kursens webbplats. Man bör kanske, kan jag tycka, är lämpligt nu att börja ändå läsa igenom den här examinationsuppgift 2. Ja. Så att man i alla fall förstår vad det rör sig om, även om vi kommer att dra det mesta där på tisdag kanske. Mm. Men det är ju alltid bra att läsa igenom saker och ting innan, för då är det lättare att ta till sig den och gå igenom det sen. Ja, precis. Och frågan är om vi ska vi titta lite på den kanske? Ja, det hade vi inte tänkt. Men... Nej, det hade vi inte, men det kanske vi ska göra. Vi går över och tittar på exam assignment 2. Alltså, lite är det ju så här också att den här uppgiften, det är inte bara att man ska koda, det handlar ju också om att förstå vad man ska göra. Ja, det är rätt så svårt att börja koda om man inte förstår. Mm. Och av den anledningen så har vi kanske inte givit steg för steg instruktioner exakt hur man ska göra allting, såklart. Utan man får klura lite. Men det finns ju vissa tips. Och ett tips till exempel, det är ju att fundera lite på den här URL:en som ni hittar här nere. För det här är ju en form av quizapplikation där frågorna till quizet finns egentligen inte i webbläsaren, eller ni har inte tillgång till dem direkt i den kod ni har fått ner när ni har klonat examinationsrepot, utan den koden finns via något som man kallat API. I det här fallet så kallat RESTful API. Vilket är egentligen en term som kommer att presenteras lite mer i 023. Ja, alltså, det kommer den upp, ja. Efterföljande kursen. Och det är egentligen lite ointressant att det är just ett RESTful API. Det viktiga är att man kan säga att det finns vissa principer kring RESTful som bland annat betyder att det här ska vara ganska självförklarande. Då. Det är ju en av i alla fall teorierna kring ett RESTful API. Att man ska inte behöva en tung dokumentation för att förstå hur det här interfacet fungerar. Hur man kan få data att komma till sig från den här URL:en. Jag tror faktiskt att det finns ett, nu har jag inte förberett någonting, men det finns jag tänkte på en sak där också. Finns det inte en hänvisning, en länk till den här applikationen som... Jo, precis. Så vill man in och kika lite så kan man göra det i den hänvisningen som finns, om man vill se vad det är för kod som körs på Node-sidan, och den tror jag ni kan begripa ganska mycket av, för det är JavaScript-kod där med. Och den är nog ganska självförklarande. Det finns en applikation som heter Postman. Nu har inte jag senaste versionen här, har kommit en nyare. Så det kanske inte ser likadant ut när ni testar det här. Men jag kan skippa det här fönstret, tror jag. I den här Postman så kan man göra olika typer av testa att göra anrop mot servrar. Precis på samma sätt som webbläsaren. Som webbläsaren gör. Det är bara det att i det här verktyget så har vi lite lättare möjlighet att testa vad som händer när man gör olika saker. I det här fallet så testar jag att bara klistra in den här URL:en. Sådär. Och så trycker vi ett send, så ska vi se vad som händer. Då ser ni att när jag anropar den här URL:en så får jag ett respons tillbaka från servern. Och det verkar ju, när vi tittar här, se ut som att det här är ett så kallat JSON-objekt, alltså ett JavaScript-objekt fast beskrivet i textformat. Det här är också saker som kommer att gås igenom nästa vecka, hur man översätter det här till ett JavaScript-objekt. För i det här fallet är det faktiskt inget JavaScript-objekt, det är bara en textsträng. Men tittar ni på den här textsträngen så ser man ju att det här är ju ett JavaScript-objekt. Här ser man då att man har ett ID, 1, man har en fråga, what is 1+1? Man har ett meddelande som har följt med. We got your question, now send me the answer.
via HTTP post to the next URL in JSON format. Så att det finns liksom, vi har lagt in ledtrådar här i de här meddelandena hur ni ska gå tillväga hela tiden. Och i det här fallet då, så handlar det ju om, det kan inte förstora mer än gränssnittet, att här har vi next URL. Okej, då är det dit man ska skicka svaret på den här frågan. När användaren har fått upp frågan, vad är 1+1? Ni komponerar ett svar utifrån det användaren skriver och sen ska ni skicka det med en post till den här URL:en. Och hur man gör det här med att skicka, det är lite det som nästa veckas föreläsning handlar om egentligen. Hur kan vi göra också. Och hämta? Hur kan vi initiera den här typen av anrop ifrån webbläsaren? Men är ni lite otåliga så kan ni redan nu titta på förra årets eller höstens engelska inspelning då på den här föreläsningen om ni vill ha det här. Ja, nu kommer jag, ser det ut som i alla fall att jag kommer göra om den där rätt mycket. Ja, vi har ju diskuterat lite här under förmiddagen. Men det är väl inte fel att titta på gamla grejer i alla fall. Nej, precis. Så det här verktyget kan jag absolut rekommendera. Det är ett jättebra verktyg att installera. Ni kommer ha mycket nytta av det under utbildningens gång. Så bekanta er gärna med det. Det går att spara de här förfrågningarna man gör. Och man kan göra lite olika works. Det är ett ganska kompetent verktyg. Så det är egentligen det den här uppgiften handlar om. Det är att ni ska på något sätt få tag i de här frågorna. Presentera frågan för användaren. Användaren skriver ett svar. Ni skickar svaret. Om det är rätt så får ni information tillbaka om hur ni går vidare. Är det fel så får ni också information om det. Och då gäller det att hantera det här. Blev det fel så ska ni följa instruktionerna att då ska spelet avslutas och så får man börja om eller så fortsätter man igenom de här frågorna. Kan du de här frågorna utantill? Jag kan svaren. Ja, kan svara. Ja, precis. Ni kommer nog kunna det också. Det är en del av examinationen att man får köra det här. Och, men är det som så att man inte kan de här svaren under examinationen, då är det ju ett tecken på att man inte har jobbat med examinationsuppgifterna. Nej, för då kan ni de här frågorna. Då kan man det. Då kommer man kommer kunna väcka er mitt i natten. Yep. Kommer kunna svaret. Och det här då, hur man gör sådana här request med XML och HTTP request-objektet och fetch API till det vi kommer att prata om nästa vecka. Mm. I mångt och mycket. Men det är bara att köra igång med den här. Följ instruktionerna, kika, titta lite på Ajax and Storage. Här finns också ett demo åt Autocomplete som är uppföljningen på Bartboard. Och ett nytt demo på samma sätt. Och jag kommer, som det ser ut just nu, då, att komplettera det här med en ny inspelning också. De här två kanske blir lite kuriosa till i år, vi får se. Ja. Det är någon som ska skriva den där övningsuppgiften också. Precis. Mm. Det gav jag i uppgift för handen. Den här veckan, nu ska vi se, det är vad vi ska göra nästa vecka. Den här veckan, vad har vi gjort? Vi har pratat händelsestyrd programmering. Precis. Event-driven programming. Och det är ett helt nytt koncept. Ja. För er som läser kursen i alla fall. Men förhoppningsvis inte, eller vad är din upplevelse? Har man svårt som ny på programmering att ta till sig händelsestyrd programmering? Känns det som magi eller är det bara naturligt? Jag vet inte om jag ska svara på den frågan eller på sätt, men för jag upplever nämligen som så att rent generellt att man som student har svårt med det här. Om man precis kommer från att ha börjat begripa det här med liksom att exekveringen börjar på den satsen och så kör vi igenom hela applikationen till den sista satsen exekverad och då är det slut. För här finns det ingen början och inget slut när vi har händelsestyrd programmering egentligen, utan man initierar allting och talar om att de här händelserna är intresserade av och sen så är ju liksom initiering av applikationen färdig och sen så ligger den bara där och lyssnar på de händelserna som eventuellt inträffar och reagerar på dem då. Och det är ju ganska annorlunda sätt att tänka runt omkring det. Men jag tycker och upplever, alltså när vi tittar på JavaScript ihop med HTML och domen då, så är den en rätt så enkel programmeringsmodell faktiskt. Mm. Det är inga större konstigheter med det egentligen. Mm. Utan det känns som ett rätt så naturligt sätt liksom, att organisera sin kod också i slutändan då. Mm. Och i synnerhet om vi tar liksom, nästa steg här och liksom, börjar skriva våra egna komponenter. Ja. Och det har ju jag pratade inte jättemycket om det där på föreläsningen, men jag har gjort det här Bartboard-demot. Vi kanske återkommer till att trixa lite med det här strax. Men, har du något att kommentera på den här föreläsningen om vi bara kikar igenom vad det kan ha varit vi pratade om?
Egentligen inte, utan det var väl lite runt omkring de här olika sätten som vi kan ta och skriva koden beträffande de här funktionerna som anropas i samband med att en händelse inträffar. När du pratar om de här anonyma funktioner som man kan ta och skapa på traditionella sätt och så kontra då error functions, så den här, ska vi kalla det då, de svårigheterna med det, med att hantera this till exempel. Ja, precis. Och det var bland annat utifrån den här sliden som du förde de diskussionerna. Mm. Och det är kanske lite svårt att hänga med på den. Jag vet inte om vi ska vi gå in i lite kod och titta på hur man skulle kunna göra det där kanske. Det här är ju den här Bartboard, det här är ju den här Bartboard-applikationen då. Och det här är lösningsförslaget som ni hittar också till den här Bartboarden. Och då kan vi ju titta här då. Då har vi ju sagt att best practice när man skriver en webbkomponent så här, det är att man kopplar sina händelselyssnare eller händelsehanterare, vad brukar man säga? Ja, hanterarfunktioner brukar man prata om i andra språk och ramverk. Ja, att man definierar upp och talar om var har vi de här hanterarfunktionerna och att vi gör det i den här connected callback i komponenten, och att vi har den här disconnected callback som då egentligen ansvar för att ta bort de här. Nu, jag vet att du har suttit och läst osaliga artiklar kring ämnet och du har väl i praktiken nu konstaterat att det moderna webbläsare ska inte ha några problem med att själv plocka bort de här om man tar bort sin, i det här fallet, tar bort Bartboarden från Formuleringarna som finns runt omkring där som artikelförfattare använder sig av, det är alltså det att it's a best practice, alltså att ta bort dem, eller att det är kutym, eller hur jag ska uttrycka oss, det är liksom inget absolut krav. För alla moderna webbläsare återlämna det i minnet, för det är det man är rädd för i det här fallet, det är liksom att det ska uppstå minnesläckor. Internet Explorer 10 och senare, då blir det minnesläckor, och likadant är det väl som så att Firefox också kan det uppstå minnesläckor, men det kanske, som någon skrev i någon artikel där, att det kanske snarare beror på att de har en dålig hantering av minnet då, av garbage collectorn som det heter. Men alltså, kan man skriva sin kod så att man kan återlämna eller ta bort en sån här lyssnare, då ska man göra det. Ja. Men det är nog inte livsviktigt egentligen. Nej. Och sen, det här är en sån här typisk sak också som, jag menar, sitter ni och gör någon liten komponent på en sida där, som man är inne på den här sidan någon minut och så går man ut och sådär. Alltså man kommer ju aldrig märka det här. Problemet blir kanske om ni börjar skriva något webbspel eller någonting där ni eller någon applikation som lever under en väldigt lång tid. Om ni tänker till exempel Spotify i webbläsaren, där kanske användaren har den här igång så länge man har igång webbläsaren en hel arbetsdag, en hel vecka kanske till och med. Man byter låtar och så har man någon sån här liten minnesläcka varje gång du byter låt. Det är klart, på lång sikt blir det ett problem. Ja. Men då kanske man också i det fallet kan börja undersöka. Så att glömmer man att ta bort de här, det kanske inte är hela världen. Nu i det här lilla exemplet så är det här ganska tillrättalagt då. Ja, som vanligt. Ja, för det är ju bra på exempel att ha det tillrättalagt. Alltså, vi kan ta den här mouse-app, alltså när man släpper muspekaren då. Då har vi kopplat den till en funktion som ligger på vår typ, som vi kommer åt, eller på vår instans som vi kommer åt med this. Så this, stop writing. Stop writing har vi här nere. Det enda den gör är att cleara det här timeridet då. Då är det ju väldigt lätt för oss, eftersom för att ta bort en händelselyssnare som, eller händelsehanterare som är skapad en gång i tiden, så måste man ta bort den med samma och ge samma referens som man skickar när man sätter den här händelsehanteraren. Mm. Vi kan alltså inte skicka in någon annan funktion som referens när vi tar bort, då kommer den inte ta bort rätt. Den gör helt enkelt, det bara jämför om det är samma referens, den letar i sin lista, hittar den här referensen och tar bort den. Alltså vi kan inte bara skriva remove event listener mouse app. Nej, för det kan ju vara jättemånga mouse app event som är kopplade på det här elementet. Webbläsaren måste veta vad den ska ta bort. Då gör vi ju jättelätt här. Jag skickar med stop writing tillbaka. Bra, inga problem. Det här löser sig jättebra. Problemet är väl att inte i alla fall det ser så här lätt ut kanske, eller att det är så här lätt. För vad är problemet här? Om vi går in i stop writing här nu, så kommer ju Mats, vad this att peka på, vadå? Läxlar.
Ja, men jag kommer inte ihåg det. Jag måste läsa på den. Ja, du måste titta där uppe. Ja. Ja, den kommer ju att referera till... Jag ser ju inte. Du får titta på min skärm. Ja, det är smått där borta. Ja, det här objektet ja. Som vi är inuti, så det är väl inget konstigt. Nej. Och det är ju som så att det som anropar stop writing här. Eller elementet kanske jag ska säga. Ja, det är det här elementet i detta fallet. Elementet och instansen är ju samma sak. Det är den här Bartboard-elementet. Mm. Det är ju vår instans då. Men this inuti den här, det är ju vår instans, vårt element. Mm. Och eftersom det är den som så att säga äger den här event-listenern, det är den vi sätter det på, då är det också det som this kommer att peka på här inne. Yep. Inga problem. Men vad händer då i det fall vi gör så här? Att det kan ju vara som så att om ni kommer ihåg så i den här this så finns det ju sån här p-element. Eller det ligger ett p-element här inuti den här bartboarden som jag har lagt in. Ja, i din lösning. Ja, i min lösning. Mm. Det behöver man inte ha, men jag har lagt in den för jag tyckte det var smidigt att ha texten kommer i ett p-element inuti komponenten. Sen har jag en referens till den här p-elementet också på instansen. Mm. Då kan det ju vara som så att jag givetvis vill lägga en händelsehanterare på p-elementet. Till exempel, nu säger jag inte att det ska vara så här, men vi kan tänka oss att jag hade lagt den här stop writing på p-elementet istället. Mm. Vad kommer nu this att referera till om vi går till stop writing? P-elementet. Yes, för det är det här som äger eventlyssnaren. Så helt plötsligt när vi är nere i stop writing, vad kommer this att referera till? Jo, p-elementet. Har p-elementet ett event interval ID? Mm. Nej, och det här kommer vi få ett fel. Ja, då kan man ju försöka hacka till det här genom att kanske då skriva, jaha, men p ligger ju i det här så vi kan skriva punkt parent element eller någonting sånt här och gå upp och fixa. Men modellen är ju ändå att skriver vi kod i en klass, då vill vi ju att this refererar till instansen av klassen, att vi inte ska behöva hacka runt det här hela tiden. Vad gör vi åt det här då? Ja, det finns ju många olika sätt såklart. Det är ju JavaScript som är... har att göra med. Och ett sätt det är ju att använda sig, nu vet jag inte riktigt vilket sätt du är ute efter. Nej, men vi kan bara börja med något. Ja, vi börjar med bind då. Mm. För med hjälp av bind kan du ju tala om vad this ska referera till inuti den funktionen som vi binder. För då får vi någonting som har för mig kallas exotic function. Exotic. Ja, okay. Yes. I ES2015 finns nog det begreppet myntat här för mig. För på det här viset nu så kommer ju this som är i det, när den här koden exekveras i connected callback, den kommer ju referera till bartboard-elementet. Mm. Så det blir ju helt rätt och riktigt. Ja, och då binder vi den till den här. Vi den. Så inuti stop writing eller start writing eller stop writing, stop writing. Mm. Så när vi använder oss av this så kommer det ju vara till just bartboard-elementet. Och yes. inte själva p-elementet längre nu då. Nej. Och det här löser ju egentligen då kan man tycka alla problem. För tar vi bara som förvana att alltid binda till this så kommer den här, oavsett vad det står på den här sidan, så kommer den här alltid att angropas med this satt till elementet. Men, vad får vi få problem här nu då? Ja, vad får vi få problem då? Jo, det som bind gör här nu då, det är att den skapar en helt ny funktion, en anonym funktion. Så om vi nu går ner och tittar nu på det disconnected callback så kan vi inte längre återlämna eller ta bort lyssnaren med den satsen som är skriven där nu. För nu längre vet vi inte vad den här funktionen heter. Nej. Så den här koden som är skriven här, den är helt meningslös. Det händer ingenting, så det är ingenting som går åt pipan eftersom vi försöker ta bort en kombination av händelse och funktion som inte finns, det säger den inte till någonting om överhuvudtaget. Så applikationen kraschar inte, men lyssnaren försvinner inte. Det är ju det. Men då tycker jag att om jag gör sådär, det ser ju exakt likadant ut. Jajamensan, grattis. Nu har du ytterligare en anonym funktion. Mm. Så här är en anonym funktion som har någon form av referens. Här är en anonym funktion som har en helt annan referens. Att de råkar peka på samma funktion och på samma sätt. Men det är... Det är två olika anonyma funktioner som i sin tur så småningom anropar den här där uppe. Så det där, här hamnar vi i ett problem då. Och då kan man ju lösa detta på ett enkelt sätt. Vi skiter ju ta bort de här eventlyssnarna. Ja, det är helt okej. Okay, ja, i de flesta fall. Ja, precis. Mm. Men ska vi följa protokollet och vara duktiga JavaScript-programmerare och göra det så som alla de här riktiga förståsigpåarna säger, så ska vi ta bort det. Ja. Om vi kan det. Precis. Vi kan ju bara för att
Ja, nej, precis. Ja, jag tänker ett steg i förväg. Då behöver vi en lösning på det. Problemet är ju att den här är ju en anonym funktion. Mm. Den får inget namn. Hur ska vi kunna få den här att få ett namn? Jag skulle ju gärna vilja göra något sånt här, liksom att name equals den där anonyma funktionen och kunna fånga upp det här namnet sen. Det kan man ju göra, men då får du dela upp det på två satser. Mm, precis. Då gör jag så här då. Jag skriver så här först och främst. Mm. Att vi tar den här, då borde jag kunna göra så där, va? Och sen så skriver jag name här. Ja. Då har jag delat upp det på två satser. Ja. Den här heter name. Mm. Den här, det är ju fort, man kallar man, nu är det ingen anonym funktion, nu är det en namngiven anonym funktion. Nej, nu är det en namngiven funktion. Ja, ja, förvisso. Ja, det är det ju. Den heter name och den kommer vi åt här. Nu får vi ju ett problem här nere dock. Ja, då kommer vi ju inte åt name eftersom den är lokal i connected callback. Ja. Då kan ju lösningen kanske vara att vi gör en this on, oj, nu skriver jag som en on mouse app, eftersom det är det eventet heter, tänker jag. Så vi har en on mouse app som är kopplad till den där, som i sin tur anropar den där, och då får den heta this.onMouse. Då bör vi hitta den här med, va? Mouse app. Och samma sak här nere, för nu kommer vi åt den med this. Ja. Sådär. Ja. Det gick ju. Så kan man göra. Lite knöligt kan jag tycka. Ja, det är det ju. Ja. Men den är ju numera namngiven och gör egentligen vad vi vill. Ja. Vi kan ju leka runt lite med det här, va? Ja, vi kan ju skriva det där på ett annat sätt än vad det står där. Det här med bind, det känns ju knöligt och fult ut. Är det så här vi tänker? Ja. Och sen... vad heter den? Stop writing. Mm. Om vi ska vara riktigt petiga här, i och med att det bara är en enda sats här, ja, nu, så behöver vi inte ha klammerparenteserna runt omkring. Vi skrev om det här till en arrow function. Ja. Nu kan jag ju tycka att den här är ju faktiskt en händelse, så då kan man ju ta med den där event om man vill. Om man nu vill. Jag tycker det är bra att man är tydlig faktiskt. Så och då kan man ta bort parentesen. Ja, precis. Det är bra om du har två eller flera argument eller parametrar som du sätter och använder av parenteserna. Så vad det här gör är att det skapar fortfarande den här onMouseApp-lyssnaren som pekar på en egentligen en bindad, den är också bunden till this, för det är det arrow functionen gör. Ja. Helt enkelt åt oss på att det blir det. Samma resultat, annorlunda syntax. Ja, lite precis. Modernare syntax. Ja. Så det här, kan vi säga att det här är egentligen ett pattern för att lösa det mesta i det här fallet. Sen tenderar ju jag då att ibland vara lite slarvig. Jag kan ju tycka då att okej, här har vi den lösningen. Om jag känner att jag inte behöver ta bort den här, då tycker jag att det ofta är ganska praktiskt att göra det här i en och samma rad. Jag sätter min arrow function här. Nu blir det inte namngiven då. Och det är ju egentligen skillnaden. Och att vi inte kan ta bort den följaktligen. Nej. Men sen kan jag jobba här nu med den kod som hör till MouseApp. För ofta är det som så när jag har kopplat ett event, så behöver man lurka runt lite på den här event-informationen vi får med. Jag kanske vill veta vilken knapp det var. Mm. Är det en tangent som är nedtryckt, kanske jag vill veta om det är enter. Och är det då enter, så ska vi göra en sak, annars gör vi en annan sak. Då kan jag tycka att den här koden lämpar sig ganska väl att skriva här. Och i det här fallet gör jag mer. Ja, hur får jag tag i elementet här i den här hantera-funktionen när du skriver på det här? Den som orsakat det här då? Jag kan ju inte använda this. This pekar ju rätt nu. This pekar ju på elementet. Ja, men... I det här fallet så kan man göra det här på två sätt. Eftersom vi kommer åt this, så kan vi komma åt underscore p också. Mm. Den vägen. Då får vi liksom matcha. Men jag tycker ju det snygga i den här är ju att ta tag i det i event.target. Mm. Event.target ger oss alltid det som har triggat här i eventet. Alltså event.target i det här fallet är explicit lika med this.underscore p. Mm. Och hade vi kört det här, så hade det där värderats till sant.
Lite olika sätt att skriva, och givetvis kan man skriva det här som en vanlig anonym funktion. Problemet är att jag kommer inte kunna ta bort det här sättet att göra det på här uppe. Om man bara vill göra sig ett sätt att göra allting på hela tiden, så är ju det här en ganska snygg modell. För behöver ni mer kod än en sats som ska exekveras, då kastar vi in de här, va? Och sen så har vi helt plötsligt på samma sätt så kan vi skriva flera satser här. Vi kan jobba med vårt event, vi kan testa då om if eventet, ja, nu vet jag inte ens vad det heter, mouse button kanske. Ta inte den här koden för sant. Om det är den första knappen så gör det någonting, annars gör det något annat då. Så ett ganska trevligt sätt ändå. Ja, och det blir i det här fallet, det kan inte bli fel om man följer det här. Kan man ju alltid uppleva att det blir lite overkill. Om det nu är som så att vi inte behöver ta bort någon lyssnare överhuvudtaget. Sen kan jag ju också tycka att det är ganska trevligt att man skiljer faktiskt på. Ni ser, vi har skapat en semi-privat funktion här, on mouse up, som ligger på vår typ. Den märker man ju bara på namnet att den hör väldigt väl ihop med den här mouse up-eventet som går. Man kan ju säga att det här är ju en namngivning som du och jag tillämpar. Om vi tittar på andra sätt att namnge de här, så är det vanligt att man ser on som prefix till namnet på den här funktionen då. Men det är minst lika vanligt att man ser handle. Handle mouse up. Det här gör ju att vi har en mouse up som skulle göra en stop writing. Och nu så kan vi, alltså här är det snarare att vi har skapat en publik metod som heter stop writing. Den där anropar vi i vissa fall, men man kan ju anropa den utifrån. Mm. Den som använder vår komponent här kan ju mycket väl vilja, av någon anledning, att man stoppar skrivandet. Det kan ju vara att, av någon anledning vill man bara skriva 100 tecken. Ja, alltså, vi har ju brytt oss om att skriva en komponent här, och vi vill väl kanske tillhandahålla viss funktionalitet. Det som vi jobbar med direkt, rakt upp och ner i form av HTML-elementet då. På en webbsida. Men vi vill kanske kunna styra saker och ting direkt från JavaScript också. Och genom att göra på det här viset då, så kan vi erbjuda båda sätten att kommunicera med komponenten. Och det är väl aldrig fel? Nej, och det har vi ju sett ett exempel på här, till exempel när jag kör en whiteboard då. Och givetvis, jag skulle när som helst i min kod kunna köra stopp. Fick jag inte upp någon IntelliSense på den, men det borde jag ha fått. Skulle du när som helst kunna köra stop writing för att sluta skriva på ett specifikt bräde. Men det här gör ju också att nu har vi ju en annan, vi har en mouse leave-lyssnare här. Här går det ju lite, det blir kanske lite konstigt då, men det finns ju ingen anledning för mig att skapa en exakt likadan sån här som heter mouse leave. Då kan jag ju snarare återanvända den här som vi har skapat och köra en on mouse app där med. Och då kan man ju börja fundera på, inser jag just nu, om det är så bra namngivning då. Man kan inte göra allt rätt alla gånger, kanske. Jag vet inte. Om den kanske skulle heta on, eller då heta handle stop writing. Jag har löst det på lite annorlunda sätt. Min lösning kan jag bara säga, och jag kommer tyvärr inte ihåg jag gjort det. Nej. Nej, den skulle inte heta mouse leave här, såklart. Den skulle heta mouse up. Så va? Alltså, jag tror egentligen att det som jag har gjort i min lösning då, det är faktiskt att jag har gjort en exakt kopia av en mouse app, bara att den heter mouse leave. Ja, okej, så du har kopierat den? Ja, i princip. Jag vet inte om jag satt en lika med det. Så de refererar till samma funktion. Men, en sån här grej? Ja, men jag vet inte, det kanske vi lär en massa dumheter här. Så. IntelliSensen gillar du inte det riktigt. Nej. Eftersom den blev gul där. Jag kommer inte ihåg. Jag har på att experimentera så himla mycket fram och tillbaka. Så. Ja, det funkar ju oavsett. Ja, men då har vi joddlat lite mer med händelsehanterare. Ja. Arrow functions. Jag varnade för det på föreläsningen. Jag kommer nästan uteslutande att använda dem där det går. Just för att slippa det här med bind. Ja. Jag tycker den är rätt trevlig. Den blir ganska trevlig när man kommer till att använda for each map reduce. De här, det underlättar läsbarheten.
kanske inte i början, men när man vänjer sig att läsa den så... Man kan säga, det är ju inte många nya exempel som inte använder dem. Nej, precis. Och det är ju så i den här världen. Om det är någon värld som programmeringsvärld som går fort så är det ju JavaScript-communityt där det går ett rasande tempo. Och där saker och ting ändrar sig också, konventioner ändrar sig, best practices ändrar sig. Och det gör ju att när ni börjar googla och leta kod som bara kanske är 3-4 år gammal. Så är den gammal. Så är den gammal redan, ja, precis. Så ett tips kan ju vara, om ni inte redan är väl, när ni söker i Google eller en annan webbläsare, när ni vill ibland då söka kanske på vissa specifika frågor, var inte rädda att slå in så att ni bara söker senaste året, till exempel. Det är rätt ofta jag slår på det. Ja. För då slipper ni få lite lösningar som förvisso funkar men som kanske inte riktigt är best practice. Så. Mm. Och jag menar, vissa kommer ju sitta och titta på det här om kanske något år och tänka vad höll vi på med då. Ja. Och vi också. Ja, säkert. Är det något mer att säga om det här? Tycker du den här föreläsningen i allmänhet som där vi diskuterade event? Nej, egentligen inte. Det som jag har tittat lite på, det var faktiskt, tänkte jag på när du bläddrade förbi den bilden, och det var den som var före den här faktiskt. Det var lite för mig att det var den här där du ritade det här med Capture och Bubble, va? Ja. Fick mig att börja fundera lite på saker och ting. Liksom, sker alltid Capture innan Bubble? Liksom, finns det någon ordning på dem där egentligen? Vad händer när jag väljer Stop Propagation? Liksom, och när? Alltså, jag har ju i många år fått för mig att man börjar på Capture-fasen uppe på bodyn och så går man hela vägen ner och sen så vänder den och så går den Bubble up. Så började jag testa det här innan föreläsningen och kopplade två händelsehanterare, en Capture och en Bubble på A-taggen. Mm. Och då visade det sig att den händelsehanterare jag kopplat först är den som först triggar. Mm. Så har jag en här borta och en här. Och den där Capture fångad först, då kommer den att ta Capture först. Och sen kommer den att lösa ut Bubble. Vänder jag på dem i koden, kör en Bubble först och Capture sen. Vilket gör att det blir en lite bökigare modell. Ja. Jag vågar faktiskt inte nu rakt upp och ner svara på att om jag fångar någonting på Capture, sätter Stop Propagation, om det kommer innebära att Bubble-fasen också kommer stoppas. Jag var rädd för det. Jag har inte hunnit testa något själv. Men jag kan tänka mig att det inte gör det, utan att den bara stoppar från vidare capturing eller vidare bubbling i det där fallet. Det är ju den där vi pratar om, va, som styr det där. I det här fallet står det true. Då är det en capture-fas man fångar det här på. Alltså när den på nedvägen. Det är inte så jäkla... Det kan vara väldigt att känna till det. Det finns ju såklart situationer där det här spelar jättestor roll. Ja. Men alltså i 9 fall av 10 så behöver vi inte bry oss. Nej. Men det kan vara bra att ha i bakhuvudet kanske om man råkar ut för något bekymmer. Habain pratade vi om. Delegat. Timers. Just det. Vi kom in på det här med kön. Och jag vet att vi stod och diskuterade det här lite med det, att det känns onaturligt det här med att man sätter en nolla här och hela vad det egentligen hjälper och vilka situationer hjälper och sådär. Jag introducerade det här nu i tisdag, så jag kommer att fortsätta en diskussion på tisdag om där vi inleder med det här och tittar på lite bra referenser till det. Jag tycker det viktiga nu är att tänka på att det finns en poäng med att inte blockera kön. Du nämnde ju någon video där man skulle kunna titta på i förhand innan föreläsningen. Och det gjorde du? Det gjorde jag. Det är den som heter What the Heck. Heter den Heck? Jajamensan. Ja, jag har skrivit Hell där. Ja, precis. Men What the Heck heter den. What the Heck is the event loop. Anyway. Ja, för det är ju nämligen, den är ju från en konferens någonstans. Ja, precis. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Men, någonting stod där. Ja. Men alltså, det är en väl spenderad tid. Hur lång tid var den? Jag kommer inte ihåg, en halvtimme. Han visar nämligen ett verktyg här. I remember the stack is like JavaScript land, right? This is back in...
gets pushed onto the queue, and as the queue gets processed, eventually my click is going to get dealt with. Den här kön som vi har, det som kallas eventloopen. So I have a few more examples I want to run through here. Och sen så lite längre fram till och med här som visar renderingskön har jag för mig. So it can't actually do a render if there is code on the stack, right? It's like the render kind of call is almost like a callback itself, right? It has to wait till the stack is clear. Now the difference is that the render is given a higher priority than your callbacks. So basically every 16 milliseconds, it's going to queue a render, and then it's going to have to wait till the stack is clear. Before it can actually do that render. So this render queue is just simulating a render, right? So every second it's like, can I do a render? Yes. Can I do a render? Yes. Can I do a render? Yes. Because our code isn't doing it. However, if I run the code, we can see that while we're doing this like slow synchronous loop through this array, our render is blocked, right? And if our render is blocked, you can't select text on the screen. You can't click things and see the response, right? Like that example I showed earlier. Den är nästan livsnödvändig, för det Det var den här veckan. Ja, och det har inte dykt upp några speciella frågor på handledningarna, vad som har vetat. Det verkar som att alla har kommit igång med utvecklingsmiljön. Jag upplever ju att, och det sa jag redan tidigare, att jag tror inte att Webpack i sig ska ställa till det. Det enda jag har sett några har problem med är det här med Ctrl-C, och jag misstänker att det är Windows-grej. Att hitta det på tangentbordet eller vadå? Nej, att man trycker Ctrl-C så avbryter den inte processen. Jag har ju suttit i Windows i alla år. Och du har alltid kunnat göra det? Nej, men jag är så allvarligt. Jag har aldrig haft några problem. Nej, det är märkligt. Jag har sett flera som har det. Mm. Jag googlar det. Hjälp varandra. Försök hitta det. Det sitter i fingrarna. Vet ja. Mm. Tryck flera gånger. Tryck hårt. problemet som blir är om ni inte kör Ctrl-C, om ni bara stänger ner Visual Studio eller terminalen som ni har det här gående, ja, då kommer ju den där webbservern att ligga i bakgrunden. Ja. Sen startar ni upp på nytt igen och så kör ni en pen start, och då kommer det att krascha, för att då säger den att den här porten 4000 den är redan upptagen. Mm. Enkel fix är ju att starta om datorn, men det kan ju vara lite tråkigt. Ja, annars får man gå in och leta upp någon process som kanske ligger, som kan heta Node eller kan heta något Bash, göra det. Jag vet inte vad. Döda den i hanteraren. Task manager. Så händelshanteraren, men det är något annat. Och så får man starta sen. Men så det går att lösa. Vad det gäller de här Jekyll-laborationerna som ni har skickat in, eller examinationerna, så vet jag vissa har börjat få feedback där. Ni får det via en Git-issue. Oavsett om ni är klara eller om ni har en komplettering, så får ni reda på det som en issue i ett repo. Så håll lite koll där. Du betar väl av, jag tror det är John som har varit himla duktig. Han fick fart, han satte riktigt fart på det där. Så att han är klar. John, ja, och det är vi kvar. Ja, Jakob i alla fall. Jakob, sa John. Ja. Det är fredag. Det var noga att ni har gjort en release. Har ni inte gjort en release, så blir det ju som så att vi inte riktigt vet om det är färdigt. Sätter jag streck i mitt protokoll. För vi har ingen möjlighet att veta om det är den kod ni har lagt upp, om ni avser att redovisa. Och det tar sån himla tid för oss att sitta och kommentera allting som är fel på en kod som ni inte ens hade tänkt att redovisa. Så därför är vi hårda på releaserna. Så vet ni med att ni har missat det där steget, gå in och se till att göra en release nu. Det gör ingenting att den kommer lite sent. Vi får gå igenom dem där så fort vi kan. När var det deadline då? Det är söndags eller natt, måndag morgon. Ja, spelar roll alltså, men har ni inte redovisat så kan ni göra det fortfarande. Ja, bara trycka upp. Och vi kommer ju att titta på det här längre fram också, såklart. Ja. Så det tror jag inte ska bli något problem. Då tar vi lite helg. Det gör vi. Trevlig helg på er. Trevlig helg.